Om du är på jakt efter en robust router med aluminiumkapsling med en väl tilltagen processor och en snabb uppkoppling till omvärlden, då kan Rutex X09 vara ett alternativ för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Rutex X09 är en kraftfull router tillverkad i EU, och i den här filmen tänkte jag berätta lite mer om Rutex X09. Jag tänkte berätta vad som finns i paketet, hur du konfigurerar routern, vad som finns för bra tillbehör och lite andra tips och tricks. Men vi börjar med att titta vad som finns i kartongen. Rutex X09 den levereras med i princip alla tillbehör du kan tänkas behöva. Dels finns det med en quick guide och vi har ett nätaggregat. Vi har 2 stycken antenner för LTE, vi har 1 stycken GPS-antenn och vi har 1 stycken nätverkskabel. Och sen har vi då naturligtvis routern Rutex X09. En robust router inrymd i en metallkapsling med metallgavlar. Den här routern den har ju då LTE-uppkoppling och den har GPS, men den saknar wifi. Och är du på jakt efter en router med wifi, ja då tittar du på en router som heter Rutex X11. Om vi tittar på Rutex X09s konstruktion så är det en router som bygger på en LTE Cat 6-modul. Och den här LTE Cat 6-modulen gör det möjligt att koppla upp sig mot mobilnäten med upp till 300 megabit per sekund. Den här routern den har ju då också även fallback till 3G och GSM om 4G-täckning av någon anledning skulle saknas. Routern har 4 stycken nätverksportar och de har då gigabit-hastigheter, vilket är viktigt när man har en router som kopplar upp sig med lite högre hastighet. Den första porten på den här switchen, den kan också användas för spänningsmatning med så kallad passiv power over ethernet, det vill säga man kan spänningsmata den via nätverkskabeln. Men tänk på att inte använda en vanlig PoE-adapter där, utan du måste ha en som är anpassad för passiv power over ethernet, annars kommer routern tyvärr att gå sönder. Den fjärde porten här, den kan användas som LAN-port eller WAN-port, det vill säga man kan koppla upp den till ett fast nätverk och då kan routern fungera som en standby-uppkoppling till en fast nätverksuppkoppling och ta över om den fasta nätverksuppkopplingen av någon anledning går ner. Men den porten kan även användas som en ren LAN-port. Routern inrymmer en robust aluminiumkapsling som är IP30-klassad. Den har också en inbyggd GPS. Routern kan monteras på en DIN-skena med hjälp av DIN-fästen som är ett tillval. De kan monteras antingen på kortsidan på routern eller på baksidan av routern. Och det finns då plast eller metall. Det finns också ett fäste som gör det möjligt att montera routern på till exempel en montageplåt i ett apparatskåp. Routern den har 2 stycken SIM-kortsplatser och ovanför SIM-kortsplatserna så finns det en tydlig signalstyrkeindikering som visar vilken signalstyrka man har på platsen. Dessutom så indikerar den om den har uppkoppling via GSM, 3G eller 4G. De här SIM-kortsplatserna är lättillgängliga. Det finns en SIM-kortsutpetare direkt på routern, vilket gör att man kan montera ut SIM-kortshållarna och stoppa i SIM-korten. Den här SIM-kortsutpetaren kan du även använda för reset-knappen om det skulle vara någonting som du vill resetta i routern. Som jag nämnde har routern stöd för LTE kategori 6, vilket ger en teoretisk nedladdningshastighet på 300 megabit per sekund. Ett bra tillval till routern är Telefonicas RMS-tjänst och mer information medföljer i paketet, men RMS gör det möjligt att fjärrbevaka routrar i drift och till exempel se om någonting avviker för stunden och få larm om signalstyrkan blir lite sämre eller om routern har många tappade paket. Mer om RMS finns på vår hemsida. Routern spänningsmatas med 9-50 volt och i paketet så medföljer en nätadapter. Och om du hellre skulle vilja spänningsmata routern via din egen spänningsmatningskälla, då finns det kablar att beställa på vår hemsida för att spänningsmata direkt från en skruvplint. I spänningsmatningskontakten så finns det också en IO-port. Och den här IO-porten gör det möjligt att styra en funktion lokalt eller att få ett larm om någonting avviker till exempel. Det är alltså frågan om en relä utgång och en ingång för någon typ av larmsensor. Routern har ett brett temperaturområde. Den klarar minus 40 till plus 75 grader. Ett område som täcker de allra flesta applikationer. Routern har dessutom en USB-port och en jordskruv här jämte antennerna. Den här routern har en kraftfull 4-kärnig processor. Det är en quad-core ARM Cortex A717 MHz-processor. Dessutom har den 256 MB flashminne och 256 MB DDR3 RAM. Och det här gör att routern kan utföra avancerade operationer utan att du får något problem med att routern är en flaskhals i ditt nätverk.
Alternativa routrar om du tittar på Rut X09, det är till exempel Rut X11, en router som utöver funktionen hos Rut X09 också har bland annat Wi-Fi och Bluetooth som gör det möjligt att koppla upp olika typer av sensorer. En annan router att titta på är Encore Networks EN2000, en router som fungerar väldigt bra när man ska rulla ut routrar i stor mängd och man vill kanske kunna integrera sin plattform med routerns egna användargränssnitt. EN2000 har långt mer alternativ än vad Teltonika kan erbjuda där. Ett ytterligare alternativ är Rut 950, en router som är enklare än Rut X09, inte har samma snabba 4G, den har inte samma robusta aluminiumkapsling, men en bra router för den som söker ett enklare alternativ. Populära tillval till Rut X09 är bland annat det här DIN-fästena i plast och metall från Teltonika. Det finns också en intressant kapsling som heter Q-Max och en Q-Spot. Och det här är kapslingar där man monterar in routern inuti så att säga antennen. Man får en robust och vädertät kapsling som rymmer både router och antenn. Och sen spänningsmatar man allting via Ethernet-kabeln. För de som vill sätta routern i ett apparatskåp och kanske har tillgång till egen ström så kan den här strömkabeln från Teltonika vara ett ytterligare alternativ. Och ett annat populärt alternativ det är att titta på olika typer av riktantenner för 4G där till exempel GPA24 och GYA01 är två stycken antenner som vi säljer väldigt mycket av till just Rut X09. Om du behöver hjälp och stöd med att hitta rätt tillbehör till din router så ring oss på 08-659-4300 så hjälper vi dig att hitta rätt antenn eller kapsling till din router. Om du har gjort förberedelserna på rätt sätt, det vill säga du har stoppat ett SIM-kort i din router, du har anslutit antennerna till routern och du har kopplat in routern till nätström, då kommer du få upp den här rutan när du skriver in 192.168.1.1 i din webbläsare. Och om du inte får upp den här rutan, då har du någon felinställning och då måste du gå och kontrollera datorns nätverksinställningar så att du är på samma nätverk som routern. Första gången du loggar in i routern så använder du lösenordet admin01. För att logga in i routern. Det står också på routerns ovansida. Första gången du loggar in i routern måste du byta lösenord, så byt till ett säkert lösenord och var noga och notera det så att du inte måste fabriksåterställa routern och börja om från början. För att komma igång med routern så kan du antingen göra alla inställningar själv eller så kan du använda dig av den inbyggda setup wizard. Så jag börjar med att använda setup wizard. Första steget är att du ställer in tiden. Så nästa steg så ska du ange nätverksinställningar om du vill använda DHCP. I nästa steg här så kan du då skriva in vilket APN som du använder dig av routern beroende på vilken operatör du har. Kan här ange PIN-koden men rekommenderar kanske att du istället slår PIN-koden direkt på SIM-kortet. Och som sista steg så har du då möjlighet att aktivera Teltonikas RMS-tjänst. Om du tycker de här inställningarna är okej så trycker du på Save and Apply. Nu har du gjort grundinställningarna i routern och då kommer du få upp den här statusfönstret. Och här kan du bland annat se vilken signalstyrka du har på routern, vilken IP-adress du har och hur länge routern har varit igång med mera. På vänstersidan så finns det en rad andra inställningar här för en lite mer avancerade användare. Jag tycker att de här realtidsgraferna är väldigt användbara. Här kan du då till exempel se vad som händer när jag har gjort ett antal speedtest med routern. Svårare så är det inte att konfigurera Rut X09 om man bara håller sig till grundinställningarna. Men som sagt, det finns en rad olika avancerade alternativ också för dig som vill ställa in lite andra saker i routern. Teltonikas Rut X09 är en robust router. Den är tillverkad av robust aluminium, den klarar stora temperaturpåfrestningar och den har en ordentlig processor. Det här är en router du kan använda i applikationer där du behöver ha ut lite mer av din router. Den här routern har ju en avsaknad av wifi, vilket jag tycker är bra i till exempel industriella sammanhang eller fastighetsautomation där man inte behöver wifi utan någon speciell anledning. Och då är det ju egentligen helt onödigt att wifi finns med där från början så att du måste slå av det. Så Rut X09 är ett intressant alternativ för dig som söker en robust router som inte behöver wifi. Har jag glömt något i filmen eller om du har mer frågor om Rut X09 då besöker du vår hemsida www.induo.com där du också kan chatta med vår kundtjänst. Och skulle du hellre vilja prata med oss då ringer du oss som vanligt på 08 659 4300.